Välkomna till TV2 Sverigekanalen, och här är det meningen att ni ska sitta klistrade ända fram till klockan 11 ikväll. Och först efter mötet med Jonas Jakobsson, en av handikappidrottens främste, så stänger ni av TV2 och gäspar och går och lägger er. Och då har ni även varit med om maktkampen på Falcon Crest, viskvällen med Alf Hambe och Björn Wickhoff, och fått veta en hel del om djurvärlden i Australien i mitt i naturen. Förutom sedvanliga nyhetssändningar och framförallt Örebro-redaktionens och Bodil Westerlunds på återseende. Ni har nog inte tänkt på det, men många tv-program som ni har sett och gärna skulle vilja se en gång till är gjorda av tv i Örebro. Och jag hoppas att jag till det här programmet, till den här reprisveckan ifrån Örebro, har lyckats att plocka fram några kära återseenden. I det här första programmet ska vi blicka ut över vårt distrikt och stanna till på olika platser. Och då finns det faktiskt ingen bättre plats att blicka ut över vårt område än just härifrån Svampen, som vattentornet i Örebro kallas. Det kan kanske verka lite futtigt att ha ett vattentorn som stor sevärdhet i en stad, men faktum är att många vill komma hit och se på den vackra utsikten. 120 000 besökare var det här förra säsongen, och det är bara på sommaren det. Så det är säkert många av er som har den här svampen i era fotalbum där hemma. Många kommer hit för att se på utsikten i första hand naturligtvis. Men det är också många som är intresserade av vattentorn som sådana. Johan Anderblad heter en kille som är så intresserad så han bad att få göra ett tv-program om dem. Det är fortfarande lite grann av det där med någonting som reser sig och är högt och är vitt och stort och alltihop det här. Det symboliserar någonting av makt också. Vattentornen, graciösa, pampiga, fotade som svampar i en jätteregnskog. Plötsligt överblickande, havande med vatten, gnistrande bollar vid horisonten, lyftade bägare under vårhimlen. Första gången jag egentligen uppmärksammade vattentorn som hade speciella arkitektoniska skapelser. Det var 1963. Då åkte Birger Norman och jag för Riksbyggens räkning i Lubbes fotspår 25 år efteråt. Och då tyckte jag tämligen fort att de mest intressanta exemplen på svensk arkitektur fanns i vattentornen. För mig är ett vackert torn ett torn som uppfyller, som är harmoniskt i sin omgivning och som inte är såsigt. Det vill säga jag känner till några torn där
man har gjort saker för utseendets skull som inte har någon täckning på annat sätt. Och de känns lite grann konstlade för mig, måste jag erkänna. För mig är vattentornsfunktionen primär, och den ska man inte hålla på och krångla till på något sätt. Lägger du märke till torn nu också när du tog? Ja. Jag tittar efter dem. Och om jag ser något nytt, jag minns när jag såg det här, det ligger väl i Tullinge, den här blanka bollen, kulan. Aha, nu är det någon som har hittat på något nytt. Vad roligt, vad skönt. Ändå ska bygga någonting, om man kan göra det vackert, så är det ju ingen fel idé. I och för sig kan man ju göra det till skönhet om man vill lägga ner lite pengar på det. Det är helt klart, det finns ju exempel på. Jag tycker nog att det är en sak som man ska vara ganska stolt över att få vara med och gjort. Nu har vi tagit oss 7000 kubikmeter vatten över huvudet. Den saken är klar. Här kan du se på pelarna hur de smalnar ut lite uppåt här, va? Det är fortfarande lika vackert. Och om du tittar på bågarna där så ser du att det där är ren skär skönhet. Med snobågarna. Jag tycker de pryder sin plats. Skönhet är svår att definiera, va? Men det ska inte vara tillkrånglat. Det ska inte vara så att man gör en skulptur och häller vatten i. Det är galet. Man ska göra ett vattentorn som man har vatten i. Om man gör vattentornet så det blir som en skulptur, så är det bara bra. Det är ett papprör från början. Jag skar ut de här benen och så satt en skål på den där. Och så har du börjat? Det är första idén, ja. Och sen för att få rätt mått så ska hålla oss där i det, så gjorde den där. Den är skalad med det där tornet. Om vi tar det historiskt då, när under industrialismens genombrott och allt det, så var det då en symbol för platsens så här, vilja då, att det här blir teknik och här svänger det liksom, och här ska vi ha ett vattentorn liksom, och det är pampigt och stort och fint, och det är lite monument så där över hela. Berätta om ditt första vattentornsjobb. Ja, det kanske inte var det första, men det var det första som räknas, tycker jag, nästan, Örebro. Jag assisterade professor Sune Lindström och skötte en hel del av jobbet på kontoret med det här intressanta jobbet. Och det var ju intressant på många sätt, dels genom att formen var ny för ett vattentorn och unik och spännande, och dels för att det i sin tur krävde att man skulle uppfinna en byggmetod som man kunde utnyttja för det. Att resa byggnadsställningar så höga som svampen skulle vålla stora problem, så istället göt man själva reservoaren i en markbyggd ställning och lyfte den sen upp med hjälp av domkrafter. Man lastade av på något som såg ut som betongostar och göt sen skaftet underifrån, steg för steg. Med en hastighet av 50 cm per dag lyftes svampen mot höjden.
och ränderna går aldrig ur. Örebrotornet är ju på många sätt unikt, inte bara som form utan också på grund av den uppmärksamhet som det har i landskapet. Det har ju blivit lite av en symbol för Örebro. På gott och ont kanske. Men det kanske är mer slagkraftigt än vad slottet är som symbol. Det var ju förr så att det var domkyrkan eller kyrkan, slottet, som var det som var representativt. I många fall har det ju nu blivit vattentornet och jag tycker inte att det alltid är på gott. I Uppsala-fallet så har man alltså en stad vars siluett jag upplever som att man ska störa så lite som möjligt. För mig är domkyrkan och slottet, när jag passerar, viktigare punkter än vattentornet är. Men vattentornet kanske pockar på mera uppmärksamhet där. Men då gäller det ändå att finna en balans och en harmoni i den lösningen. Är man lite mer vågad utomlands? Nej, det vill jag inte påstå att man är. Men sådana här vattentorn kan du väl inte tänka dig i Sverige? Ja, då tänker du på Kuwait-tornet. Ja, det är väl kanske rätt så unikt. Och visst har det förekommit och förekommer att beställaren ställer mycket specifika krav. Han vill alltså nästan hellre ha ett monument än ett vattentorn, men han tar vattentornet som skäl för att få bygga ett monument. I Jidda i Saudiarabien växer en tjock svamp. I Kuwait finner man mitt ute i öknen ett helt svampställe. Och i Riyadh står det nästan exakt kopia av Örebrotornet. Vi hade fått ett uppdrag att projektera ett vattentorn i Riyadh. Och då fick dåvarande kungen Faisal syn på bilder av Örebrotornet. Och han bestämde sig direkt. Han sa att sånt torn vill jag ha, inget annat. För att ett vattentorn ska vara ett vattentorn som ska ha en tilloppsledning. Och det har du där. Det hittar du här. Går en liten tillopp där. Och så sen brukar man ha, eller man har alltid ett breddavlopp för att hindra att det blir för mycket vatten. Och ett breddavlopp har man här också. Du kan se ränderna här. Det har nämligen runnit över kanten också. Men det fungerar som vattentorn. Det gör det alltså. Det står lika bra på trä som något annat. Men det, jag tror att det är det enklaste jag har hittat. Här står det i Nordafrika någonstans. Det finns ju en avdelning för icke-byggda också. Så. Jag tror att den här var gjort för att den skulle rymma 5000 kubik. Va? Så att det här nu är 5000 ton. Då, så. Och det har aldrig blivit byggt? Nej. Kommer det bli byggt då? Ja, jag har inte förlorat hopp än. Va? Meningen att det skulle vara biljard här, café där, museum där, tvättstuga där. Och så hiss här. Ja, det är nära till vatten också. Ja. Originella idéer saknas inte. Men det byggs knappast några nya vattentorn i Sverige. Städerna har växt färdigt. 50- och 60-talets torn räcker fortfarande gott och väl. Återstår bara att bygga om de gamla. Det unika vattentornshuset i Surahammar har blivit lite skamfilat. Lägenheter står tomma. Hotellet och restaurangen som fanns inrymda i vattentornet är numera nedlagda. Men kanske en ansiktslyftning kan locka till sig några nya framtidsföretag. Ja, det vi har skissat och arkitektritningar på, det är en påbyggnad på 4 våningar på nuvarande torn. Och där det då också blir en utvidgning utav det.
Idémässigt så finns det också möjligheter för en helikopterplatta på toppen. Vattentornet visar att här finns det folk som vill någonting och här finns det folk som tror på någonting. Att vi kan bli mäktiga hos problemen. Se bara här har vi exempel på det. Vatten över huvudet heter det här programmet och det sändes för ungefär 1,5 år sedan.